Alltså det var, jag kände att det har varit lite revansch för de stora techbolagen i veckan. Investerarna har tvivlat lite på det de senaste månaderna. Vi har haft lite skandaler, lite tweets. Facebook, jag menar, där har ju skandalen varit som hetas kring. Ja, det där tycker jag är jätteintressant. Hela den här Cambridge Analytica-skandalen och att förtroendet för Facebook ska vara helt bortsopat och aktien gick ner 25% ungefär på det. Men sen så kom rapporten, 50% högre annonsintäkter och aktien steg 9%. Ja, för den var ju bättre än förväntat. Det var ju bättre än de förväntningar som var. Förväntningarna var ju jättehöga. Att Q1 skulle bli riktigt bra. Det blev riktigt bra. Kursen har gått upp som du säger. Men känner inte du att det finns någon oro för att det kommer tuffare regleringar? Absolut, lite... men jag är mer orolig för att gemene man inte bryr sig om det här egentligen utan hellre vill använda Facebook. Ja, då spelar förstår. Inte det här någon roll. Liksom. Ja. Sen så finns det säkert smarta människor som säger att de ska ta bort sitt Facebook-konto och sådär. Men, ja. Men om inte alla väljer att göra det så funkar ju affärsmodellen exakt lika bra som tidigare. Ja, det må den göra. Men jag känner bara om man reglerar tuffare. Det GDPR som man nu lanseras i Europa nu här under maj månad. Det är mycket tuffare kring dataskydd och hur man får behandla personuppgifter och sånt. Blir man inspirerad av det i Washington och ser möjligheter. Då känner jag att då är ju lite affärsmodellen. Då kan man inte göra super avancerade sökningar på individnivå och beteende liksom och matcha med jättebra annonser. Nej, de kan ju dra undan mattan för dem helt och hållet. Och absolut, det är en risk, men det är ingenting som vi ser i det här kvartalet. Nej, och absolut. Med tanke på kortsiktig börsen är så verkar ju liksom faran vara över redan. Ja. Men vi får ju se vad som händer. När året är slut kanske det här ser helt annorlunda ut. Nästa bolag som jag tror kommer bli världens största bolag. Jag har sagt det tidigare. De kommer att ta över Apples tron. Och det är Amazon. Det tror jag också. Mm. De är inte rädda för att satsa stort. Och hittills har det blivit ganska rätt. Samma där. De siffrorna är ju helt, helt fantastiska. Man har ju förväntat sig en lägre vinst i år än i fjol. Mm. Men istället så överraskar man med mer än 100% bättre vinst i kvartalet. Mm. Så att de slår ju verkligen kritikerna på fingrarna här. Och som det ser ut så öppnar aktien på ett nytt all time high när USA-börsen öppnar. Ja, men jag såg det också att det ser ut att bli en väldigt stark öppning. Kommer dra sektorn. Jag håller med dig också att man slår förväntningarna med så pass... Men det är nästan coolaste, den här kundklubben de har, Prime. Då väljer de att höja prislappen på den med $20 per år. Och det innebär 1,5 miljarder i extra intäkter och sånt där. Och det är de kunderna man tjänar riktigt bra pengar på också. Det är väldigt lojala kunder. Något annat jag gillar väldigt mycket, det är molntjänster. Ja. Jag är ju datacenters. Det är liksom. Amazon Web Services, datacenterdelen. Oerhört bra tillväxt. 40% tror jag de pratar om. Ja. Att den ska växa i år. Ja, det är ju väldigt stabilt. Den andra konkurrenten, eller närmaste konkurrenten, för man är ju störst. Och de påstår att de har ett försprång på typ 7 år mot... Ja, det är Microsoft som är tvåa, va? Ja. Det där kommer ju kosta att ta igen. Men Microsoft lämnar ju också en bra rapport. Mm. Alltså det fortsätter ju som vi började samtalet. Att, och de kommer ju inte snåla, de kommer ju satsa enorma pengar på datacenter också. Mm. Och det spelar över på ett tredje bolag. Som också har kommit med en rapport. Ja just det, tyckte jag var lite överraskande, stark rapport. Intel. Överraskade marknaden, ja precis Intel. Överraskade marknaden. Det har ju varit, med halvledare har ju inte varit det hetaste perioden de senaste veckorna. Nej, Taiwan Semiconductors pratade vi om i förra veckan. Och då, de är ju så knutna till Apple och chippen som sitter i de telefonerna. Så att de var ju negativa, men Intel är å andra sidan väldigt positiva. Ja, men det har ju att göra med när vi pratade datacenter, molntjänster. Man är ju mer, man gör halvledare som passar den typen av produkter lite bättre. Och tjänar ju på den här starka tillväxten som är nu för datacenter. Det verkar, jag tittar i Amazon, det verkar ju vara en enorm aptit alltså på att göra den här typen av investeringar då. Av diverse olika aktörer. Det är inte över än. Nej, det är inte över än. Ett bolag som jag vet du gillar. Vi ska avsluta, som också lämnar rapport. Det är inte så stort.
Ja, det är lika stort som Ericsson ungefär. Det är lika stort som Ericsson, men i USA mått mätt är ju, då är man inte jättestor. Nej, då är det pyttigt. Då är det lite halvpyttigt. Det är bara 5 analytiker som följer det, tror jag. Mm. Det är så det ska, det är bra. Ja, det är då bra. Då kan man komma in lite och få överraskningar kanske. Men du gillar bolaget, du har ju lite anknytning till datacenters, framförallt till molntjänster. Ja, det är ett bolag som jobbar med att effektivisera administrationen på företag. Deras prenumerationsintäkter växte med 40% nu det här kvartalet. De har gjort ett förvärv och ett bolag som hjälper till att effektivisera användningen av molntjänster, sådana här prenumerationsprogramvaror, för att se till att man inte har för många. Det tycker jag låter spännande. Ja, men det, jag tycker det här är lite sweet spot, för de är inne både på molntjänster, som är jättehett. Och sen är det ju lite i AI-segmentet, liksom med det här med att effektivisera, använda datamängder för att effektivisera internprocesser och processer mot kund och hela den biten då. Man reagerar lite på P-talet dock, tycker jag. Det är högt. Men det är också, som du säger, ett av bolagen som har framtiden för sig. Inte lika mycket oro för att det värsta har, eller det bästa